Allt fler börjar förstå varför det är så viktigt att eh, ha med sig den allmänna opinionen. Varför det utan den allmänna opinionen med sig inte går att göra någonting alls. Och eh, hur det här egentligen påverkar den geopolitiska utveckling vi kan se idag i världen. Det lackar mot jul och det blir en jul som ingen annan jul tidigare i den moderna människans historia. Det är onsdag den 16 i 12 2020 och sann. det är dags. Det är dags för onsdagsmyset. Ja, först och främst vill jag tacka för er varma omtanke om min hälsa och jag ska säga så här. Jag misstänker att det var alla känsloyttringarna som kom direkt på följa, följande, eller förra myset då i måndags och jag har fått en rätt så rejäl bunt med tips och recept. <laughs> Framförallt alltså. Det är Det fantastiskt. Jag är rörd. Det är jätte, jättekul. Men det visade sig så att tack vare de här glada tillropen som alla höll på med så tillfrisknade jag den här faktiskt. Jag är helt kurant. Så även om det var covid så gick det över. Faktiskt. Det var fantastiskt trevligt att se. Och ja, först och sist så vill jag som vanligt framföra vårt allra varmaste tack för ert stöd i det här övriga som vi bedriver, upplysningsarbetet som handlar om att väcka den allmänna opinionen i ljuset av verkligheten istället för de här vilseledningarna som har pågått under hela våra liv. Och speciellt vill jag då tacka för att ni följer Youtube-kanalen och Facebook-sidor och att ni delar därifrån, att ni ber era vänner söka vänskap och följa och prenumerera på Youtube-kanalen, till exempel att ni skänker gåvor och bidrag på Swish och Patreon är vi djupt tacksamma för och eh, att ni fördjupar er på karlnorberg.se är naturligtvis oerhört viktigt i de här sammanhangen och det är ni väldigt duktiga på. Så tack för allt det och eh, ja, finns det något att prata om eller har det inte hänt något? Nej, eh, jag tror att det har hänt lite faktiskt och eh, det blir som sagt bara värre. Den här dramatiken är nu på en nivå som den moderna människan aldrig har varit i närheten av att så att säga kunna, ja, få se. Och det beror naturligtvis på det här informationsrörelseklimatet som internet innebär och det är att rörelserna sker i horisontalplanet istället för, för tidigare och allting så att säga kontrollerat i vertikala flöden och ja, nu är det ju inte så längre utan utan internet så hade inte vi funnit varandra helt enkelt och det här hade inte kunnat sprida sig som det gör. Och jag är otroligt glad och tacksam och imponerad av den förmågan jag utvecklat på väldigt kort tid så att säga. Må vara med viss handledning men alltså, det, det, det spelar ingen roll utan kan man ta till sig ett resonemang så kan man ta till sig ett resonemang, punkt slut. då. Ja, och, och den nivån som håller på att utvecklas nu och jag, speciellt på min Facebook-sida är jag faktiskt extremt tacksam för att ni är så duktiga. Det är väldigt fint. Ni, ni noterar ju själva när det kommer in ett sånt här troll då. Då kan man säga först som sist om de här trollen, det är det att eh, om man går in på de här trollprofilerna så har de ju alltså då mellan en till ja, ett antal vänner då, men inte sådär jättemånga. Och de här profilerna skapade alltså mellan 2007 och 2009. Och, och har inga inlägg på tidslinjen. Det är ju snudd på att man får intrycket av att man har, så att säga, skapat de här profilerna redan från början. För det här började ju spåra ur ganska omgående då med Facebook, när plattformarna kom alltså. Då. Det började skena direkt alltså. Och, och det, det, men de kunde inte komma åter på något bra sätt och då började de göra sådana här bluffprofiler då på en gång och det kom de på att det måste de nog ha tidsnog. Och det här är alltså gjort i någon form av organiserad form. Och det som jag nämnt tidigare, man ska nog inte hålla för alldeles ut, eller helt utesluta att det här är så att säga gjort centralt ifrån Facebooks sida. Givetvis så är det ju så att det är ju inte så att det bara går att spåra ip-adresser utan det ser ju ut som någon har hackat och leder tillbaka IP-spåret till Facebook, men det är nog så illa faktiskt att Facebook har gjort det här. Som de har gjort det här helt enkelt. Och eh, ja, de sprattlar allt vad de kan och eh, vi kan väl säga det båtar föga. Det går sådär kort sagt och eh, ja, jag blir trots allt lite glad när <tänker> jag tänker på hur duktiga alla är här och eh, vi håller ju en rätt så bra klass på kommentatorsfältet och i communityn då, som finns på Youtube till exempel och på Facebook-sidorna. Det är faktiskt mycket glädjande att se hur det här har tagit sig och det här kommer att gå bra. Och som jag har sagt hela tiden, det här kommer att rulla in i Sverige utifrån och eh, det beror på att eh, utifrån så att säga eller specifikt då så har ju USA då, eller Amerikas förenta stater och Washington varit en verkställande hand i de här sammanhangen. Därför att den styrande kraften i det moderna kriget där informationshanteringen är så stor del, den har så att säga legat i ett bo hela vägen. Och det har aldrig varit på något annat vis och det här kommer naturligtvis fram i en rad upptänkliga sammanhang här och nästan en del helt löjliga sammanhang. Alltså man, vi konstaterar ju det här med att Joe Biden till exempel och hans son Hunter, då, som är kanske inte det skarpaste moraliska föredömet i mänskliga historien. Ja, de har då hyrt lokaler. House of Sweden, vi tänker direkt på Swedish House Mafia eller motsvarande då. Och ja, där skulle Joe ha kontor. Nu är det ju så med Joe Biden också. De flesta har ju varit rätt kritiska till honom och tycker han ska hamna i fängelse. Det där, den där känslan tycks ha avtagit lite hos folk. nu. Jag har påtalat det här rätt länge nu att det ska nog inte helt utesluta att William Barr får ganska rätt då i att Joe Biden och Barack Obama inte kommer hamna i fängelse. Det är ju klart att det är lite, kanske lite svårt att, att se det direkt så här bara när det gäller Barack Obama. Men man får tänka efter lite att han två gånger utsåg han Michael Flynn. och den tredje gången, den kända gången han förde Michael Flynn på tal, det var när han talade med Donald Trump när han skulle så att säga bli president. och hon fick han absolut inte närma sig och den andra som han inte heller fick närma sig, det var ju då Kim Jong-Un. Och ja, det är väl som det är då i den delen. Det är väl inte så mycket sådär att säga. Det verkar ju konstigt att han skulle säga så och dra uppmärksamhet till dem de första han gjorde. Men som sagt, det är väl inte otroligt att man har så att säga spelat boll i det här. Sen kan det ju vara så att man har gjort så mycket förseelser så det räckte liksom inte till att köpa sig någon så att säga ja, åtalseftergift och det må ju vara så då. Men i alla fall så är en sak ganska så säker att det har förevarit någon förhandling. För det är inte så att Joe Biden är så dum i huvudet att han inte begriper att det är helt olämpligt att alltså, utse ett, ett, så att säga, en, en förvaltning då bestående av människor som egentligen alla, i princip alla, står under eller kommer att stå under åtal. Det, det verkar ju korkat helt enkelt. Och det fattar ju Biden också, så enkelt är det bara. Men för att komma hem till det här, vi kommer naturligtvis tillbaka till den amerikanska utvecklingen, för den är ju den som kommer rulla in här naturligtvis och det är därför svenska medier beter sig som de gör. Och de här svenska medierna är som vanligt då, vi får aldrig någon hjälp av dem i något som helst sammanhang i det här, utan det får vi hantera helt själva. Och, och det är ju känt vid det här laget, de blir ju bara dummare, även om de nu, nu för alltså i den sista tiden här, är ganska så hårt pressade att bidra till folkbildningen på riktigt i ljuset av verkligheten istället. Det är märks ganska tydligt så det här med Göran Persson i DE och sån här grejer. Den som läser mellan raderna förstår också att det här är ju liksom ganska tramsigt. Det måste bli vad det blir. Och ja, angående Göran Persson och hans historiska föregångare så kan man ju säga så att en del saker tycks gå igen faktiskt. Så enkelt är det också. Hur som helst, NATO faller ju som vi har sagt och det är kommer vi tillbaka till också. Det blir bara mer och mer parodiskt och mer och mer öppet. Det kan vem som helst konstatera och nu är det öppet gräl inför öppen det då. mellan NATOs största militära kraft och den näst största militära kraften. Det är alltså Turkiet. Det är öppen konflikt helt enkelt och det spys galla åt det ena hållet i alla fall och den andra hållen måste vi försöka släta över lite grann för det blir för uppenbart annars. Så alltså Recep Tayyip Erdogan, han är inte bara duktig på fotboll och spela boll. Han är mycket duktig på den här teatern också. Så enkelt är det bara. Och det har han varit under i alla fall så länge som de den djupa staten försökte ge honom skulden för att ha skjutit ner ett ryskt bombplan över Syrien. Så är det faktiskt. Och sen har det där rullat på som det ska helt enkelt. Och det är möjligt att det här har varit planerat även sedan innan dess. Det vet vi ingenting om. Själva djupet på den här planeringen måste vara tillräckligt för att hantera den här institutionaliserade korruptionen. Det är det som gäller helt enkelt. Och det har naturligtvis människor som företar sig en ja, operation eller så att ett företag för att riva det här klart för sig. Det är bara så. De är inte så korkade helt enkelt. Och ja, jag noterade det här att Göran Persson idag ses som en ganska smart gubbe och så vidare och så vidare. Men då ska man minnas att det var inte så många år sedan då Det är en 15 år sedan sådär. Då var det annat. Då var det annat. Helt säkert. Då var han bufflig. du för Nivea. Han var både dryg och ful och fet. Och korkad var han speciellt. Det fanns inte en kärring som röstade borgerligt som inte tyckte han var stenkorkad helt enkelt. Och nu tycker man om Stefan Löfven. Vad? Mm. Går mönstret igen? Lite grann kanske. Hur som helst, nu är det klart för en ny försvarsfond i EU. Vi tar oss stilla för pannan och undrar vem det är som ska vara fiende i, till den här militära kontingenten då. Och vi kan ju också konstatera då att den här, en sån här historia, då, den ska ju ha då så en uppgift i någon, av någon form då och Då måste det vara en politiskt trovärdig uppgift för har man inte opinionen med sig, ja då kan man ingenting göra. Har man en med sig då kan man göra vad man vill. och Det i sin tur innebär ju då att då måste man så att säga måla upp, då, krigsmåla, stridsmåla, en, en, militär, en militär sekvens eller en militär möjlighet för att ett händelseförlopp inträffar och det blir otroligt svårt alltså. Utan det här blir en löst hållet skit som egentligen inte Ja, någon begriper vad man ska ha med till och vad den ska göra för någonting och sen så går, kan man bryta ner det där i delar då och säga så här, ja okej okay, nu har vi fastställt att det är de här de här delarna då måste man ha en viss typ av stridande förband. De här stridande förbanden måste ha underhållstjänster, alltså supplylinjer, ja, för att man ska kunna planera strategiskt för användning för, alltså på en högre nivå. Och, och, det här kom, det blir ju redan kalankat alltså, så fort människor lär sig tänka och det här är det vi pratar om hela tiden. Alltså, att all den stund ni förstår att, nej men vadå, vad ska de ha, de ska ha någon, någon militärtrupper som ska göra någonting? Jo, men militärtrupper gör ingenting utan att man så här först ja, inleder man så att säga man förstör för fiendens strukturer, så att säga. man saboterar telefoner, förgiftar vatten, sabbar vägar och sådana här grejer. Det är det första man gör. Sen efter det så kommer något som heter förbekämpning då. och då börjar man skicka in en jävla massa granater och bomber. Va? och så att säga, Moralen går ner ganska betydligt när de här människorna man ska då angripa. Och i, i, I princip är det som så att när det där är färdigt så promenerar man in i lågskor. Va? Det här med idén om skyttegravskrig, första, första världskriget, liksom, det är överspelat i verkligheten men folk har fortfarande en idé om att det existerar. Det som existerar i Syrien och Mellanöstern, de här grejerna, det är ju liksom lågintensiva inbördeskonflikter och ingenting annat. Det här är inte två jämnbördiga entiteter som kan planera strategiskt upp till regio regional nivå. Det finns inte, det kan inte bli inbördeskrig i Sverige. Det här måste man förstå, så när de här dårarna på olika alternativmedier då sitter och påstår att det ska bli världskrig och sådana grejer, de har ju ingen aning om någonting. De kan, förstår ingenting om vapensystem och räckvidder och underhållstjänst och strategisk planering och de kan ingenting om sådana grejer helt enkelt. Kunde de det skulle de inte sitta och, sitta och säga som de gör. Om inte, observera det nu, om inte, de gör det av en anledning som inte är moraliskt smickrande. Det här är ju någonting som vi har pratat om hur länge som helst. Men det är det här som är själva problemet, alltså vi måste ta det här i delar hela tiden. Nu har ni kommit så långt, så det, jag skojar ju inte ens när jag säger att ni är alltså, världselit på internet när det gäller förståelse för de större frågorna och hur det här egentligen strukturellt sitter ihop och det, Ni har ju den för, oerhörda fördelen att ni är svenskar, vilket inte ofta är en fördel, men just i det fallet och ur det perspektivet så är det en stor fördel. Därför de flesta här vet vad Eriksson är, de vet vad familjen Wallenberg är. Och, och det är klart att man behöver inte vara något jävla geni för att konstatera då, jo men titta här nu då, då åker Ericsson fast för muter. Ja, och Telia som alltså har sambolag ihop med Eriksson de åker också fast för muter. AstraZeneca åker fast för muter. Och så vidare, SEB tvättar pengar. Man kan ju säga så att Investorkoncernen har ju i alla fall inte helt släppt idén om att den typen av verksamhet med muter är någonting som man måste pyssla ganska mycket med. Helt enkelt. Och det klarar nästan alla svenskar av att se nu. Och en del tycker det bär emot lite grann att ta tag i den grejen, men den är ju som sagt, den kommer in i landet. I det här fallet, och det kan man säga så här, när det gäller det här ja, SolarEye och FireEye och de här del delarna med Dominion, då kan man säga att det är otroligt svårt att bedriva en verksamhet utan en telekominfrastruktur. Och om man dessutom tittar i bolagsstrukturerna på de här bolagen, så ser man att de här sitter ganska intimt kopplade till Investor. Det är inte precis som man behöver springa ljusår för att hitta. Helt och att allt det här skulle kunna ske då utan att det fanns en medvetenhet om det. Det är ju helt omöjligt och vem som håller i det här blir också helt självklart. För var det så att man ville motverka det, man bara stängt det där från de delarna. Det är ju bara så. Det är ungefär som att man, när man IS sköter sina betalningar och sin fransiering och köpa vapen och allt sånt där och Toyota-bilar och allt vad det är. Jag menar det är inte så att de kommer med kameler med kontanter. Det är inte det alltså. Det finns inte. Nej. Knarkhandel är samma sak. Det går inte heller. Och att kineserna plockar bort Interpolchefer, det kan man ju säga så här. Det är väl inte så där jätteseriöst kanske man kan tycka någonstans. Men samtidigt kan man också tänka sig att det finns kanske fog för det. För tittar man på Interpols historia, vilka som har varit Interpolchefer och så googlar man på dem, då får man jävlar en överraskning och då kan man säga så här, när man har tittat på det där gänget och ser vad de är för några, då kan man säga så här, att bli ständig hedersordförande för Interpol är väl kanske inget man, med lite kännedom om ämnet, ska ta som något större moraliskt hederstecken. Och det vet vi vem det är i sammanhang. Nalle. Ja, som sagt, ny försvarsfond i EU och det här är ju liksom någon jävla transi räddningstjänst, säga, för det militärindustriella komplexet. Alltså det är ju ingenting annat. Och i allmän politisk kosmetika så heter det att vi måste rädda jobben, säljer inte vi vapnen som gör någon annan det? Ja, man kan ju säga så, men man måste också tänka på vilka är det möjligtvis som behöver konflikter och därför agera för att skapa konflikter. För att kunna sälja de här vapnen och dessutom lägga rabarber på telekominfrastrukturen, kraftförsörjningen och utvinningen av strategiska naturresurser. Vilka är det återkommande? Och där kan man se att där finns ett, det slutliga beviset för att det kan inte vara så att amerikanska utrikesdepartement och CIA ordnar statskupper på löpande band över 1900-talet. Och sen tillfaller nyttan av det här hela tiden samma nyttottagare. Det är ju jättemärkligt, faktiskt. Det måste man tänka på. Hur kommer det där sig? Det är samma strukturella bolag, alltså infrastrukturavgörande bolag, i alla de här platserna där man har gjort de här militärkupperna och så vidare. Hur kommer det sig? Missar det liksom amerikanska statsförvaltningen det är helt? Varför låter man de här tjäna hela, hela tiden? De har aldrig bidragit i någon större utsträckning med så att, säga, att offra svenska liv. Ja, det är klart att det offras några svenska liv i de här ja, så att säga, freds, fredsbevarande insatserna som FN har haft för sig. Men det är som sagt det är på en lägre nivå också för att folket ska tro att vi gör någonting gott. Då, så att säga. Det är blå hjälmar och blå ögon liksom. Sådär. Och eh, ja, vi får väl konstatera att eh, i USA, vi hoppar väl in där på en gång. Ja, vi har ju haft det här eller elektorsvalet och ja, det var väl inte så oväntat. Det gick väl som vi trodde ungefär i den delen att de här kommer nog inte våga stå upp helt enkelt och det gjorde de inte. Anledningarna, det förbehåller de själva, men de har i alla fall fått chansen och det är det viktiga i det här sammanhanget, att man ger dem chansen innan. Och <t> <t> i bakgrunden på det här är naturligtvis så nu är det ju så att säga rent praktiskt kan man säga så här att någonstans så är det då 6 januari som är ett kritiskt datum i den delen, men det är inte så jävla kritiskt det heller. Därför att det, det går att gå runt det här på en rad olika sätt, ytterligare så, sätt då alltså. Men det som är poängen nu det är det här med att de här 45 dagarna har gått nu på fredag som John Ratcliffe, Ratcliffe då har haft på sig att göra en utredning om utländska interferenser i valet och det är ju någonting som kan då ligga till grund. och Han har ju alltså säkerhetstjänstkollektivet under sig och ja med rätt så stor sannolikhet så man kan säga så här att man, att man plockade ur Peter Schrock så tidigt och hängde ut honom. Det kan man säga så här att det var nog ganska mycket beroende på att man behövde FBIs kontraspionage, helt enkelt, i det här. Det är nästan så man inte undrar om Speterstruck faktiskt, för det där är övertydligt. Ja, men det må vara som det är med den saken. Men i alla fall, så det här kontraspionaget kommer att spela nu, visa sig ha spelat en stor avgörande roll i en rad olika sammanhang, helt säkert. Det är alltså de, det här kontraspionaget är de som kommer till exempel hantera CIA utomlands då, när så att säga CIA håller på att orkestrera en massa saker mot USA i kombination med de här stora bolagen som finns i bakgrunden på det här och särskilt då de som har hand om telekominfrastrukturen naturligtvis. Och den konstruktionen med CIA, den har vi gått igenom på den här föreläsningen där vi har pekat ut historiken bakom det här hur det här sitter ihop bak till Tyskland och så vidare och bröderna Dall hela vägen framåt. Och Det här är som sagt återigen, det är någonting som ni bör försöka få era vänner och bekanta att ta till sig och eh, det är viktigare än man tror helt enkelt. Och eh, Då kommer väl en massa sådär, ja olika bud i medierna. Det är många som naturligtvis säger att Marcus Oskarsson och sådär, nu är det klart, nu är det klart, jo, men det är tredje gången det är klart nu. Minst. Och inte nog med det, han var liksom färdig under de här åren som har varit nu. Då var han färdig då, först med Russia Gate och sen var det impeachment och sen var det det och det var ju färdig. färdig, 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 färdig. Och Nu har Biden vunnit, vunnit, vunnit. Jo, men problemet är ju då att om det kommer upp teknisk bevisning till styrkande av att det ha har valfusk i det här, ja, men då finns det rättsliga påföljder för dem som röstar. Och det är så att säga, Rösterna är fortfarande förseglade och man kan säga ingen tid har varit så bra som den här tiden för att ta bort hemligstämplar och dela ut julklappar med upplysning till befolkningen. Och varför det här drar ut så mycket på tiden? Det är ju därför att Donald Trump och Trump-administrationen måste utbilda, eller att säga sprida ljus från verkligheten då, ja, eller bilda den amerikanska befolkningen till att förstå att det är ingen slump att Hunter Biden hyr lokaler i House of Sweden. Det är inte det. Och där kan man säga att putsen på den fasaden den har betänkliga sprickor just nu. Helt säkert. Och kopplar man vidare då till de här dataföretagen som ingår i det här fusket då, då blir det ju inte sådär skitmycket bättre. Det blir skitmycket sämre istället och det här kommer bara att expandera nu. Och som sagt, som jag sagt då hundra miljoner gånger att det här kommer bli en jul att minnas alltså. Men samtidigt är det faktiskt så här. Vi är allt fler och vi är faktiskt riktigt många nu, jättemånga till och med, som kommer att minnas den här julen med stor glädje. Sen i bakgrunden på det ligger naturligtvis ambitionen hos den djupa staten att låsa ner allting. Alltså, som alla kan märka nu så hjälper det ju inte då att, ja om man tar vaccin då är det ingen anledning till att man ska gå ut överhuvudtaget. Och det är ingen anledning till att man ska sluta använda munskydd och det är ingen anledning till att man ska sluta resa och så vidare och så vidare. Och så vidare. Och eh, har man inte fattat förrän nu då att det här är så att säga, en metod att expandera kontrollen och rep den repressiva sidan, den förtryckande sidan, ut maktutövandet då. Då har man inte fattat så mycket och då får man fan få skynda sig på med tankarna nu alltså. För annars kommer man bli förvånad, jätteförvånad alltså och inte förstå vad som hände, helt enkelt. Ja, det är ju inte lika oroande när man ser det hända så här. Det är, ja, visst, vi vet ju att det, de försöker, ju, men ja, vi vet ju å andra sidan vad vi ska göra. Vi ska ta bort förtroendet för det här tramset. Det är vad vi ska göra. Vi ska upplysa. Till vidare ledning och upplysning. Det är vad vi ska göra. Och det måste man göra i delar. Nu har ni kommit så långt på väg att ni kan göra det här själva. Också. Och Det innebär att det här så att säga, vandrar vidare hela tiden nu. Och eh, Det gäller ju så sagt, vår del i det här, det är att, så att säga, belysa vad all skit emanerar ifrån i de här sammanhangen. För det har som sagt inte amerikanska analytiker sådär jätteklart för De tror på något vis liksom att... Nej, men... Och det spelar alltså ingen roll då att amerikanska säkerhets rådgivare, då säger, Robert O'Brien, säger att när det här handlar om det svenska rättssystemet, Mike Pompeo och Donald Trump säger att ja, Ericsson är ett nationellt säkerhetsintresse och så vidare. Det är... Ja, nej, det räcker inte där borta helt enkelt. De tror att det där är något som bara finns. Och det, visserligen har man ju gjort ett riktigt paradnummer av det här med Huawei och säger då att, ja, men får man in Huawei i det här, alltså, då kommer de med hjälp av komponenter i det här eller transmissionen, växlarna alltså, i det här, då kommer de kunna gå in och kolla i allting hela tiden, bygga in bakdörrar. Det där har ju till exempel som torskat en gång för Kina då på 80-talet, i slutet på 80-talet. Så det är liksom rätt gammalt om man säger så. Och sen har man ju dessutom då sålt åt till alla diktaturer och så vidare. Där man gladeligen avlyssnar och kontrollerar. Och det gör naturligtvis Ericsson också då. Och ja, som sagt, men i Amerika har man inte kommit liksom riktigt dit. Här att... Äh, de har ju alltid haft något. och det här är ju något nytt så det måste vara det som är det dåliga då. Det här har ju funkat bra hittills. Jo, men som sagt. Det måste ligga en anledning bakom att det är alltid samma bolag som sitter på informationsfördelarna och får de här stora infrastrukturella maktbefogenheterna. Faktiskt. Hugo Chávez och så vidare. Han kom aldrig på att ta hand om telekominfrastrukturen, kraftförsörjningen. Han kom inte ens på att ta hand om oljan utan där är det då Nynäs Petroleum som är en stor grej i det här. Ja, men någon borde kunna tänka sig att men vänta, det är lite konstigt liksom. Det är ändå världens oljerikaste nation. Och så är det är ju ingen spelare exakt på världsmarknaden. Äh, men det är väl meningen då att det ska inte synas såklart. Så är det. Och eh, sån så har man då i USA då, kan vi börja den ändan igen då, ska kan vi säga så här att de har gjort en teknisk undersökning på Dominion-maskinerna då. Och det har ju kommit, kommit fram till då att ja, den här har ju använts då för att glitcha då eller byta ja, ja, riktning på röster helt enkelt. Så några två, eller 6 000 från Trump blev 6 000 för Biden, en skillnad på 12 alltså. Och det här har ju naturligtvis, ja, inte bara i en delstat eller i ett county. naturligtvis, man har ju använts överallt eller på en massa ställen i alla fall. Och eh, det är väl eh, Ännu lite tjusigare då när man konstaterar att det här med Winds är hackat. då, då. Och eh, när man tittar på de här olika bolagsstrukturerna och hur vilka gubbar som förekommer i de här så kan man se att Solar Winds har tagit bort då sin karta över investerare till exempel av någon anledning. Den var borta igår. Och eh, så kan vi konstatera att eh, när det gäller Dominion så har man tagit bort loggan från Solarwinds på sin hemsida och så vidare. Och ja, det verkar väl, ja, det är illa förberett helt enkelt nu och det i sin tur innebär ju att handlingsfriheten har varit ganska beskuren och man har så att säga inte förmått att adressera ett tillräckligt initiativ för att kunna göra det här på ett bra sätt. Alltså, man har varit pressad när det här har hänt. Och det kommer naturligtvis att tvingas till betalning i vad som nu kommer. Vi, ja, kan väl säga så här att för i valet 2016, så var Nancy Pelosis dotter en av Kaliforniens elektorer. och då kanske det manar den här Ed Buck, en donator med djupa hål i fickorna med tre åtalspunkter i batteriet då efter att flera drogade svarta män hittas död i hans lägenhet och så vidare. Det var ju tjusigt det här alltså. Och då kan man ju tänka sig så här, men varför stoppar man inte valet och gjorde någonting åt det där? Nej, därför att det handlar ju liksom nu om att utbilda befolkningen hur djup, i hur djupt rotad den här korruptionen är, alltså hur institutionaliserad den är. Därför behövs all den här tiden. Det måste gås så långt ut på kanten man kan för att få så stor opinion med sig som bara är möjligt i det här. Och det bjuds inget bättre tillfälle än det här valet. Hela den här processen nu som vi ser spelas ut framför oss, den har alltså varit planerad. Att Bilbar avgår till exempel, det är ju naturligtvis, då har han gjort sitt i den här ändan En annan detalj är det kommer in en ställis då i det här och tar över och honom behöver man inte så att säga få godkänt av senaten. Så han kan kliva in rakt av och bli så att säga verkställande i det här. Det är en grej i det här, men det är också kan man tänka sig att ja, han har varit en djup stat liksom. Jo, men är det verkligen rimligt då när Donald Trump tillsätter honom som justitieminister att han inte till exempel känner till att han har varit stabschef hos George Bush? Det måste han faktiskt kunna känna till. Helt säkert. Och vid behov så kanske William Barr är tvungen att vittna i något sammanhang. Ja, då kan han inte vara justitieminister, det är i alla fall helt säkert. Det kan han inte vara då. Och samtidigt måste ju det här rulla. Det här måste ju samtidigt då ges politisk legitimitet. Precis som vi berättade om det här med Sidney Powell. Sidney Powell gjorde ju bara en sak egentligen. När hon var med på det här juridiska teamet som skulle dra de här processerna för presidenten. Hon gjorde ju bara en sak egentligen. Det var att hon talade om att det har varit tillslag i Tyskland. Och första gången hon gjorde det, uttalade som om det, så visste hon inte vilka det var som hade gjort tillslaget. Det kan man tänka sig alltså, att hon faktiskt visste visst. Ja, men det kan hon ju säga hur som, det kan ju vara som det med den saken. Andra gången så visste hon att det var the good guys liksom som tog de här servrarna. Ja. Och det kan man ju säga så här, hon kan ju inte veta det naturligtvis med mindre än att någon som har rätt att ha de uppgifterna och dessutom har rätt att sprida dem. Och det är bara presidenten som har det. Och sen för att täcka för det här sen då, skrivit för att hon sitter och läcker i efterhand då, när det kommer fram att de har servrarna. Ja, för att, så att mota olika i där, så är det bara att säga att där får hon fick gå från det här teamet, där hon läckte den här uppgiften. För om servrarna vi kan visa då, att man har kommunicerat då med de här maskinerna i USA under valen. Då har ju så valdata rört sig ute över landets gränser och så får det inte gå till. Men för att det här ska vara liksom riktigt säkert så har man då tagit det här fina solstormsprogrammet då och eh, hackat det där. Solar de alltså. Och eh, alltså. Ja. Där har man, kan man då se hur de här systemen har kommunicerat. Men då har man de tre delarna och det blir nog svårt att komma undan skulle jag vilja säga. De så säga, forensiska teknikerna som kommer att hålla på med det här, de kommer från NSA helt säkert. Det är bombis och bombis-bombis liksom så här. Alla hatar det uttrycket och därför kör jag med det. Helt enkelt, det får ni leva med. Det är bra. Ja, och Speciellt det här, handlar om informationsbombning. Det är bara så. Och ja, därför så går hon loss från att ha gjort det där också. För hon fick ju sparken för det helt enkelt. Det var ju de som skilde av henne i det här. Och sen fortsatte hon med saker som hon hade förberett hur länge som helst. Mm. Men det fanns ingen tanke bakom, ingen planering. Kanske inte. Det lär ju visa sig. Okej, okay. här i Sverige har vi då några sådana här speciella galjonsfigurer. Navalny är en, det är en sån som Carl Bildt brukar åka och träffa på mystiska upp och på flygplatser och sådana här grejer. Och han, numera ser han ut som en jävla tjackpundare liksom. Ja, det där är... Och nu är det naturligtvis då... Ja, han är helt säker på de här namnen på de som har förgiftat honom och han är säker på att Kreml ligger bakom. Och ja, han är lika trovärdighetsmässigt umklig som... Ja, Carl Bildt, Göran Persson, Stefan Löfven. Eller någon annan nu den politiska marionett Det är samma tramsiga skit överallt. Helt enkelt. Och ja, vad ska vi säga? De kommer hamna eller de ska hamna helt enkelt. Och det är inte mer med det. Vi har eh, ...Rudy Giuliani Så ja, han är på hugget som alltid och han är en gammal maffiaåklagare. Ja, Han tycker nu ska vi inte skjuta Hunter helt enkelt. Det är Joe Biden som är problemet. Och ja, man kan ju säga så här att det säger väl egentligen att nej, men vi låter Hunter vara. Det är väl vad det säger. Det är så. Och det må ju vara hänt med tanke på att Hunter har då gjort sådana här instruktions ett instruktionscase för underrättelsetjänster, vad man vill ha för att kunna ha hållhaka på folk, som han har försett då administrationen med. Och eh, ja, det var ju otur att han hyrde in sig i House of Sweden. Det var ju en tråkig historia. De svenska kopplingarna är naturligtvis helt abnorma till Kina i det här med Nilskän och Jack Ma och de här och alla bolagen som man har ihop med den kinesiska staten från Investors sida. Och man flyger ju hur, hur som helst in och ut och hämtar saker. Det gör ingenting där i den här stängda diktaturen alls. Ja, som sagt, man hade ju den här hårde kinesiske försvarsministern i början på 80-talet där som ja, sålde ut kinesisk telekominfrastruktur och kraftförsörjning och tänkte att det var en skitbra grej om man ska bedriva diktaturverksamhet. Jaha, och han var alltså ambassadör i Sverige också tidigare. Jaha, har man sett och kompis med Myrdal. Jaja. Men ingen kände varandra, någon som helst Alltså ingen omfattning alls på de kännedomarna. Ingenting. Och det var framförallt ingenting som var planerat de här grejerna. Faktiskt, det är sant. Det är sant. Ja, men ja, vi kan konstatera när det gäller Ericsson och teknisk bevisning så är det någonting som kan bli lite sekt för dem framgent här nu. Det är inte bara de som kan hantera de här maskinerna på det sättet i forensiska sammanhang. Det kan flera göra och det är en del människor kommer hamna i fängelse tämligen omgående och följas av en väldigt stor skock med människor i det här sammanhanget. Och det kan vi väl säga först som sist att Gina Ratcliffe är väl naturligtvis en sån människa man ska ha tillgång till om man ska ha folk inlåsta på okända ort och förvara dem där folk inte vet vad de är och är så att säga försedda med rätt så reella restriktioner. Det är också en sån människa man ska ha med sig om man till exempel ska ha människor som är döda. Och Att det här inte läcker, då ska man ha en sån där människa. Då kan hon förvara sådana där människor. Så är det också. Och Det behöver inte bli under sådana där hemska gruvliga former som man föreställer sig skulle kunna råda in i ett sånt förvar då. Men i alla fall, det här är knappast på det viset att man har gjort, CIA, gjort Gina Härspel till CIA-chef med mindre än att man känner till allting om hennes förehavanden tidigare. Det är helt säkert. Och eh, det är alltså inte penningböter när Ratcliffe har redovisat sina slutsatser och man så att säga åberopar den här presidentorden eller exekutivorden då från 2018. Då blir det här en helt annan femma och då kommer så att säga den... Nu gjorde man samma sak med försvarsdepartementet då i Pentagon. Det gjorde man på samma vis. Man utsåg bara en ställis. Man har inte utsett någon försvarsminister eftersom då måste man hålla på att släpa det genom men senaten. Man måste ju ändå hålla igång verksamheten så det blir en så att säga, ställföreträdande verkställande då istället som håller i den delen och eh, när det gäller de här kommer det här ligga under militär jurisdiktion då. Och, eh, det är i sin tur gör ju att, att straffskalorna blir lite annorlunda och då är det liksom inte penningböter som gäller i den delen längre. Den, så att säga, den delen av straffskalan har man passerat då helt enkelt, utan då är det lite ja, grövre påföljder, eller större påföljder eller tyngre påföljder, hur man nu vill uttrycka det. och eh, En detalj är ju då att enligt de här exekutivordern, den från 2018, den är ju ganska tydlig på den delen att han kan ju då förverka egendom på det sättet, ta den i beslag och den är amerikansk sedan efter det. Och skulle det då visa sig att man till exempel har haft en telekominfrastruktur och den används för ett sånt här ändamål som det här valfusket. Då ska man nog inte förvänta sig att få tillbaka de tillgångarna i någon större omfattning. Det är nog lika bra om man räknar med det sämsta där. Blir det något annat så är det naturligtvis bättre ur den partens perspektiv, men det är nog inget man ska räkna med faktiskt. Och ja, det är väl en ganska så dramatisk grej att då man byter just, justitieminister just nu eller byter och byter. Man tar en ställis istället för att slippa senaten. Och sen tänker vi oss då som för att återkoppla till den här exekutivorden Den är alltså 2018. Den 11 november då blir det väl. Så gör man den då och man har gjort den redan i maj faktiskt 17. Så man var på bollen tidigt med den här planeringen för det här valet. Men i alla fall 364 dagar senare då, då nyper amerikanska justitiedepartementet Eriksson Eller gör den här förlikningen. Eller man kan väl säga så här, det som kom ut var ju så att säga opinionsbildningsteater. Och man har nog påtalat ganska så att säga, starkt för Eriksson då att det här är slut nu. Och ni är tysta. Och att de här, Jacob Wallmer kan yttra sig från sin karantän eller självvalda isolering då i våras. Det får vi nog se som en, så att säga. Det är delad uppfattning med amerikanska justitiedepartementet att det är så det ska vara helt enkelt. Det är bäst för alla parter just nu och det är väl inte så kanske att Jacob Wallmer har någon sån här jätte, ja, power i den där delen längre så. Men det har i alla fall den här nya ställelsen för han har ju kontroll över Ericsson. Så full insyn i allting. Och det innebär ju å sin sida att det blir lite svårare med all den här spioneringen på det sättet. Hela den spionage-delen blir lite så att säga beskuren skulle vi kunna säga. Och den här ställelsen kan naturligtvis då i övermånd då tycka att nej, men nu gör vi så här. Faktiskt. Så det står stor dramatik för dörren i den delen. Det ska man inte alls sticka under stol med. Och att då i samma veva nu då, som allt det här händer med, det kommer fram i de här utredningarna mot Swedbank och SEB och så vidare. Att det kommer fram nu, så kan man väl säga så här att, att AstraZeneca är tvungen att sälja av patent, ett patent, som motsvarar 20 procent av omsättningen. Det är nog ingen tillfällighet om vi säger som så. Och eh, att det går dåligt för Göran Perssons nyetablerade bolag på börsen. Det är också ingen tillfällighet. Att eh, Jack mal och Nilsen och alla de här bolagen som han har går lite dåligt på Nasdaq, det är nog ingen tillfällighet heller. Nasdaq är ju som sagt kontrollerat ifrån där det är kontrollerat. Och eh, Det är mycket prat om det här presidentvalet och det tar lite loven av coronahistorien. Det är en annan parameter man ska väga in i det här. Det är såklart att folk är ju lite trötta på det där och nu när det kommer fram då att Amerikanska medier sitter och säger, nej men även om ni har tagit vaccin och allt det här så måste ni fortfarande, det måste vara samma sak bara. Ni måste bete på samma sätt. Ja men vad ska vi vaccinera oss för då då? Det är ju liksom, jaha, ja ja. Men som sagt, det börjar bli fler och fler sådana här lockdown protester och eh, ja, människor börjar vakna i en mycket större omfattning än tidigare. Det går snabbt, snabbare och snabbare hela tiden. Och eh, som av någon jävla händelse så har då amerikanska ekonomer då, gjort, eller en ekonom i alla fall, han hävdar då att den här WHO-chefen bli, borde bli undersökt för folkmord. Enligt Hags brottsförbrytartribunal då, då. Och ja, det är väl en märklig historia. Är inte, inte han någon form av moraliskt föredöme på något vis? Den här Ska han inte vara det? Men har han hållit på med sådana grejer tidigare? Var, är han så jävla moraliskt föredömd då egentligen? Eller hur kan det vara på något annat vis? Det kan faktiskt vara det. Och det här med tribunaler, det kommer alltså med allt mer ljus av verkligheten. Och det kommer beskära den djupa staten. Duktiga, när, duktiga tag när så att säga, de här tribunalerna inte är kontrollerade som det var i Nürnberg då, när det begav sig. För det var ju en riktig teater och ingenting annat. Här gällde det att få syndabockar och det gällde att skapa effekter för, opinionsbildningseffekter för framtiden genom den här tribunalen. Den användes i princip på alla dåliga sätt man kan tänka sig i förhållande till vad som borde ha varit fallet. Och naturligtvis, de hade fingrarna på. Det gick inte att sänka. Kärnan i den djupa staten den gången för den hade dragit med sig hela det amerikanska etablissemanget. Redan då alltså. Där amerikanska IG Farben var alltså, det var Ford och allihopa. Så ja, det var bara så helt enkelt. Och det var läkemedelsindustrin och militärindustrikomplexet komplexet och de här vanliga delarna. Ja, egentligen de som blev Dow Jones-index då då. Helt enkelt det också. Och ja, det är väl en ganska tråkig historia att konstatera att vi var ju faktiskt med tidigt i det här. Och eh, det är lite sådär äh, märkligt kan vi väl tycka att man börjar ut i det elektor elektorsvalet och så har man då utsett dubbla elektorer <laughs> nu på flera ställen. Sådär. Det det är väl så att man flaggar för någonting här, helt enkelt, i och med det. Så, Men vi har publicerat en, bra, en, en ganska kort och bra video från Facebook här, som någon har gjort i USA. Som förklarar den konstitutionella grunden till vad det här måste leda till. Men, men ja, det kan ju... Ja, de kan sitta still i båten i och för sig och inte göra någonting, kan man säga, som ett alternativ då. Så att säga, som, Ja, går det här vidare där borta då när elektorsrösterna har räknats då. Och sen vägrar Donald Trump att ge sig i alla fall då, då. Som han har sagt att han ska göra. Men han kommer ju alltid kunna hävda till valfusk då. Så kan han styrka det tekniskt också. Så det, det är ju liksom... Det blir en liten smaksaksfråga. Men jag vill nog påstå i alla fall i det här läget att det måste... Precis som Sidney Powell säger att det... Men vi sa det ju faktiskt före henne, tack och lov. Det är bra att hon lyssnar. Ja. Men eh, det är nog bra att få så att säga, det här militärt understött när det har gått så här långt. Att, att Vi ville att det skulle gå så att säga, rätt väg genom Högsta domstolen. Det, ja, det kunde ju ha gått, alltså, men som sagt är, egentligen så är det ju som så att 17 stater som stämmer, fyra stater. Det är ju liksom svårt att se de liksom så här juridiska personerna. Vem lider skada av det här då, då och så vidare. Det är liksom, det blir någon allmänt hållen historia då. Med käranden och svaren i det. Det är ju liksom... Men i alla fall, nu har man i Sidney Powells fall då, så har man då väckt talan i Högsta domstolen också då. Har man kommit till och där har man så att säga, där har man rätt parter för att Högsta domstolen ska tvingas ta ställning till alltså. alltså. Det är lite annorlunda. Men det är klart, att de måste prova och de måste ge, eller det var tvunget att ge de här elektorerna och så vidare chansen att göra rätt också. Och Det är någonting som man kanske inte tar hänsyn till. Alltså folk måste ju faktiskt få chansen att bättra sig i så mått. Och tyvärr så verkar det vara som så att de satt lite för hårt under stövelklacken. Så det gick lite smått med det, kan man säga då, för ja uttrycka sig snällt. Hur som helst, det här de brittiska cyberspionerna då, de de känner inte till det här hacket då. då, Med Solarstorm där, det är väl lite tråkigt alltså. Nej, man kan väl säga så här att det är, det, det är lite mesigt eller löjligt att de kör alltså samma grej med det här. De här rättsmedicinska grejerna, eller så forensiska grejerna som körs till samma bolag som var inblandade i det här med Clinton-hacket som ryssarna hade hackat då. Och det var, sa man ju då att det fanns ju två stycken ryska hackergrupper då, Cozy Bear och Fancy Bear då, så de används fortfarande. Och sen har det redan visat sig att det inte var det. Och den utredningen är ju så att säga klar nu från Dörhams sida. Den är, kan man, så att säga, där kan man få ett... Så att förhandsutlåtande på det. För det, den är död redan, det är redan färdigställt. Och det förhandsutlåtande kommer naturligtvis komma nu, men det är inte samma sak som att Durham ska sluta med utredningar. Utan han har naturligtvis hittat en andra, massa andra grejer i samband med det här. Och då kan man väl säga så här när de här bolagen då, Crowdstrike och, ja, FireEye då. De, ja. De, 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 liksom, de har ju redan gjort bort sig. Och att man fortsätter då att använda dem i alla fall. Då undrar man nästan så här, men ja, vad fan. Kan de inte bättre? Men det är möjligt att det är liksom, ja. Det är möjligt att det är så. Men, ja, den här är ju redan död då i alla fall. Liksom, så det, jag vet inte, det är jättekonstigt det där att. Jag menar, det är helt uppenbart vad det här kommer landa i. Det finns ju liksom ingen möjlighet att det här det blir något annat än vad det måste bli nu. Det är liksom, allting är redan upp. Det är bara liksom att lägga ihop det. Det är liksom inget annat bolag hit eller dit som heter samma sak och så vidare. Och ja, den svenska inblandningen är ju precis vad den är. Den är inte, går inte ens att... Jag menar, det är amerikansk telekominfrastruktur. Det är en operatör där som leder där. Ja, och det där. Det och chefen för det här då, då Eriksson företag han säger själv, ja, jag ser ingen annan framför mig i alla fall. Nej, Börje ser inte det. Nej. nej, så är det ju. Men men, det är väl eh, lite grann sådär. Och eh, ja, som sagt, det är gräl mellan Turkiet och USA. Full fart. Och eh, ja, en elektor som har varit med i det här valet till exempel då och eh, röstat heter Hillary Clinton. Om ni mm. förstår varför man måste sanera det här så är det högst ingen annan Hillary Clinton. Det är den Hillary Clinton då. Sådär. Så det, det här är nödvändigt, men det nödvändiga i det här det är alltså utbildningen av befolkningen som är saken. Att ta dem för det här, det, lägga ihop det här, och så där, det, det är ju... Men, men har, du inte, har man inte befolkningen eller opinionen med sig då får man problem direkt alltså. Då kommer någon annan ta tag i den frågan om opinionsbildningen och det är inte önskvärt alltså. Därför är det jätte, jätteviktigt att samhället hela tiden strävar efter att ha en upplyst och medveten befolkning i den meningen att det här ska faktiskt gälla verkligheten. Inte någon jävla vilseledning. Det är viktigt att tänka på. Jag själv tycker ju liksom att det låter väl för fan som ett skämt då, att hon ska vara inblandad i någonting. Jo, det kan man säga. men... Det säger ju någonting mer, det säger ju någonting om hur jävla illa det är i det här systemet. När hon trots sina förehavanden fortfarande kan sitta som hon gör. Ja, det jag tror fan det är att när man gjorde de här planerna på att välta det här. Då var det fortfarande så att de saker som man upptäckte var dåliga. Det var ju ingenting mot vad man skulle upptäcka sen. Ju, när man fick fingrarna på de här utredningsapparaterna och de resurserna som de här myndigheterna har. Ja, då hittar man väl säkert grejer som man bara tog sig. Då måste jag lägga där och kippa efter andan på golvet. liksom. Och Det, det, är, ju liksom, det är ju hundra år vi snackar om. Det har väl hänt en del under de här. Det ju fan två världskrig också emellan. Ja, och ett kallt krig med allting som är det här. Det är ju hur mycket som helst och hur stort som helst och ingenting av det vi tror och tar för sanning har egentligen någon grundläggande bäring på verkligheten. som Allting i det här styrs av ekonomi och den stora delen av befolkningen begriper inte ens vad pengar är för någonting i form av enskilt kontrollerade räntebelastade skulder. Och Bankerna styr allt som allt andra ord. Och ja, det är bra att se att det här i alla fall går framåt och Stockholms symptomatiskt nog så blir det säkert lite tråkigare jul i det här landet av den anledningen för många. En hel del människor numera kommer att tycka att julen är jätterolig. Om det sen blir lite nedstängt en stund, det återstår att se, men förhoppningsvis så ska vi faktiskt kunna slippa det med avseende på att det amerikanska justitiedepartementet nu kontrollerar Eriksson. Det blir betydligt svårare att göra det här utan telekominfrastrukturen. Det är alldeles säkert så. Alldeles helt jävla säkert på det viset. De lär kunna försöka, absolut alltså. Det kommer de kunna göra, men eh, nej nah, ändå inte kanske. Och eh, man kan väl säga så här också. Om man nu låter Amazon och Google och Facebook ha kvar sina servrar här, över den här perioden. och Den amerikanska befolkningen är beroende av det här. Vi kunde ju se då med när det här gick ner häromdagen. Det märkte ni ju, när Google gick ner. och Alla smarta hus slutade att fungera och lägenheter. Och då gör man ju nummer av det och säger så här, tack Google, äntligen kan jag tända lamporna. Mm, exakt. Då kan man i förlängningen på det tänka sig så här, att ja, men det är ju kanske väldigt allvarligt om man stänger strömmen i Sverige. För att då så att säga kunna jävlas med befolkningen. Det kan man tänka sig att det amerikanska justitiedepartementet är måttligt intresserat av helt enkelt. Och i och med att det amerikanska justitiedepartementet kontrollerar Eriksson ja, då är det väl vad det är. Att det har gått ett år då, från den dagen man tog befälet över Ericsson, då, eller ett år och en månad och lite drygt. Det innebär ju inte heller att man suttit och rullat tummarna. Det här är ju någonting som, ja så att säga, så förutsättningarna ändras lite grann i ett lurigt perspektiv. Så. Men då så att säga, anpassar man ju så att säga, den vidare strategiska planeringen efter den förändringen för att komma till samma slutmål. Så är det alldeles säkert. Så det bästa som man kan säga, så här, det bästa som kunde hända den svenska befolkningen egentligen, det är ju den här förlikningen mellan amerikanska justitiedepartementet och Ericsson. Då kan man säga så här, då är det också en sak som är ytterligare säker. Att den svenska befolkningen borde inte hoppas på Joe Biden i det här läget. Mm. Den borde akta sig för det faktiskt. Men det är som sagt, det kan man inte förklara på en kafferast. Nej, utan det här får man ta i delar helt enkelt. Va? Och det är er uppgift och min uppgift naturligtvis. Att fortsätta göra det här så mycket vi bara kan. Och eh, som sagt, det är ingenting först förrän den 6 januari nu och eh, det blir en jul i helvetet i takt med att de här informationen börjar läcka ut eller komma ut till, mer till allmän kännedom. Och eh, ja, som sagt, en del har ingen rolig framtid till mötes då och kom, eller kommer att gå till mötes Så, Och eh, Vi kan väl konstatera då att Sidney Powell, hon vet vad och hon snackar om och hon är alltså en ivrig förespråkare av de här exekutivordrarna och förmodligen hade hon inte fått, förmodligen, det är också sådär, nej, hon hade aldrig fått reda på det här med servrarna om det inte skulle bli exekutivorder. Då har man en hel beviskedja tekniskt i den delen och man, kan, man behöver inte massa klåfingriga, ja, lagvrängare i den delen heller. Man måste visserligen ha jurister och så, men det är så att säga en annan typ av domstol. Så, så då är det här under något annorlunda jurisdiktion då. Det är viktigt att komma ihåg de här delarna och Joe Biden adresserade nation, höll tal då. Det var väl kanske Ja, men han, han sa inte att om han blev sjuk skulle Kamala få bli president. Sådana, där grejer sa han inte. Det gjorde han inte. Men ja, det var väl i alla fall. Han var slutlig, när det var slutliga vinsten så i alla fall, Marcus Oscarsson, det var den slutliga vinsten igen. Han har ju vunnit det här många gånger nu faktiskt. Så det, ja, det är jävla bra alltså. Helt enkelt. Och ja, det är väl... När Barr avgår så kommer det till en hantverkare i det här. Det är som sagt. Och Han ska hantverka och sen ska han ja, bort igen då. Kommer det någon annan eller kanske bara kommer tillbaka beroende på vad som krävs då. Helt enkelt. Det är som sagt en hel del som ska städas framgent. Och vi kan nog inte förvänta oss att eh, det här kommer att se likadant ut i det här landet som sagt. Jag har ju sagt några gånger nu. men... Det förtjänar nog att sägas några gånger till, kort sagt. Och det här gänget som vi har här hemma, alltså. Ja, men ändå, alltså. Men det är faktiskt så, alltså. Om man kan säga så här. Som symbol för avhållsamhet, för själsligt och intellektuellt övermod. Då kan man säga så här. Då är det här den bästa statsledningen som någonsin har funnits. Alltså. Nu måste alla fatta. Det är ingen som kan ta miste helt enkelt. Jag menar, det finns... <laughs> AFS-liraren där alltså. Krasselsland. Ja. Alltså det, det där med att hylla Investor i det här läget. Jag är inte exakt säker på... Investor har ju faktiskt... Ledningen har ju sagt då liksom nej, men de måste avgå nu här snart. Ja, Nu är det dags att ungdomarna tar över. Ja, jo, de får väl ta över vad de kan ta över, men det kommer inte bli mycket kvar att ta över. Det är också helt säkert. Och... Eh, Ja, vi kan väl säga det först som sist här att en annan grej är väl lite grann det här att det finns inga underrättelsetjänster på jorden som håller som med en personalliggare. På det sättet. Det är helt säkert. Ja, lika lite som att de som jobbar på de här black sitesen som Gina Has Haspel har haft, de kan inte gå till facket och gnälla över någonting. För de finns inte helt enkelt då, på det sättet. Och, och blir det för jävligt så kommer de aldrig mer att höras av helt enkelt. Det, ja, de har ju valt själva att vara med i det där. Så det, det må man ju acceptera. Och liksom att det fängelsefacket är liksom svagt. Om vi säger det som så. Milt uttryckt då. Och... Eh, vi, vi no Här, vi kommer liksom lite grann in i någon form av bryttänkande eller sådär då. För, men alltså folk har ju svårt att fatta, vad är Kina? Liksom. De tror att det är någon, alltså Kina är Kina liksom så här och så är det stort och gult och, och ja men så äter alla ris och så är det ganska lika, man ser ingen skillnad på dem tycker jag. Och så, ja, men ju fler kineser som man ser desto faktiskt ser man att de ser inte likadana ut. Ja, men i alla fall, det är inte det utan det är så här att det finns inga underrättelsetjänster som håller sig med personalligare liksom. Det är helt säkert. Alltså, den djupa staten har ingen personallista. Här har vi han som jobbar på det där företaget och han gör det och det. Men sådana listor har inte, av förklarliga skäl, alltså. Det är ju givet. Jag menar, alla anställda skulle ju sno åt sig den här listan och använda den i utpressningssyfte för att skydda sig själva. Det är helt självklart, så sådana lister får inte finnas. Det är helt givet liksom. Ja, men lustigt nog nu alltså, så har det kommit ut en lista med två miljoner namn på. Jaha. Man kan ju säga att den som har delat ut den där listan, han kan i alla fall inte vara någon större beundrare av den djupa staten. Det är alldeles säkert. Alldeles, alldeles, alldeles säkert faktiskt. Och, men det är liksom lite svårt för folk att tänka sig. Så att Jaha. Ja, vad kan det vara? Ja, vad kan det vara? Vad kan det vara? Det är i alla fall inte den djupa staten, det kan vi ju säga på en gång. Ja, helt säkert. Och eh, naturligtvis så... Ja, jag antar att Xi Jinping står med själv på listan då för säkerhets skull. Det verkar ju dumt annars. Det borde han väl ha sagt till, att han hamnade med på listan. Eller? Ja, det borde han ha gjort, ja. Helt säkert. Och eh, som sagt, det här, de nöp ju en så säger säga Interpolchef tidigare här. Under, om det var förra året va? Eller om det var, nej, det var förra året tror jag. Och eh, som sagt, det säger en del om Interpol och vill man inte fördjupa sig jättemycket så kan man alltid titta på Interpols historia och vilka som varit chefer och fattar man inte det då, då får man lägga sig och sova så man blir lite piggare igen. Och så får man äta lite sånt örtte och eh, jag har många recept jag kan tipsa om. Som jag tror man blir klok i huvudet av faktiskt helt enkelt. Och eh, jag äter faktiskt några grejer också, ska jag säga. Hur som helst då, det är ganska så... Liksom, ja. Den amerikanska kriminalvården är ett fantastiskt system helt enkelt och det vill vi ju gärna ha privat... Eller privatisera kriminalvården här, så kan man så att säga, hålla folk i finkan hur länge som helst. Och det blir naturligtvis De här lagstiftarna då behöver inte vara inblandade så mycket i det här. Då kan man ju tjäna mera pengar på att ha dem inlåsta om kriminalvården själva får bestämma hur det här ska fungera. Man, man liksom lyfter ut det där från rättssystemet på ett trevligt föredömligt sätt så kan någon tjäna på det där hela tiden. Då? Alltså nu måste folk fan vakna här alltså på den delen. Alltså, det går inte att ha samhällsfunktioner under eller drivna av enskilda vinstmaximeringsintressen. Det blir helt fel på sikt. Garanterat är det så dessutom. Så det går inte. Och som sagt, det kan inte finnas någon tänkande människa nu som faktiskt på allvar tror att inte John Ratcliffe har de här Dominion-serverna. Det skulle i så fall innebära att då ja, vad skulle det innebära? Jo, det skulle innebära att eh, hon stod där alltså och hittade på det här. Och ljög liksom lite där, grann, sådär. Nej, så var det inte. Det var meningen att det skulle läka så. Eh, helt säkert är det så. Sidney Powell visste precis vad hon gjorde. Hon gjorde precis det hon var åtsagd att göra. Det var ingenting annat. Aldrig i helvetet att det var. Och Gina Haspel måste ha varit med på det här åtminstone sedan hon var i London och när den här operation Crossfire Hurricane började. Hon måste ha varit på plats på insidan för att vara på insidan. Det är bara så. Det där med alltså, ja. Alltså det finns till och med filmer om den här eldstriden som ska ha, ska ha ägt rum då när de tar de här servrarna. Nej, de där filmerna är för det första från Syrien, för det andra är de gamla och för det tredje så är det så att de skjuter med Gatling Guns där. Någon ja, de, de skjuter ungefär och det är alltså en 12,5 cm kulspruta som banga på här då, då. Och Den skjuter ungefär 6000 skott i minuten. Ja. De här skotten väger eller patronerna, hela, alltså projektilen, eller inte bara projektilen väger en del och så väger ju patronhylsan och drivladdningen väger ju någonting också, men vi säger att den kan väga kanske upp mot ett hekto. Ja, och den skjuter 6000 i minuten och de pumpar på hur mycket som helst. Det är alltså jättemånga ton som det här teamet som ska ta de här servrarna och släpa med sig då. då. Ja, men det är redan där, om man tänker räkna baklänges liksom. Den där eldstrålen som står och låter så här. Det, det, det händer inte. Det, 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 och vad ska de hämta servrar? Ja, men det är ju bara pulver kvar i andra änden när de håller på med det där. Det finns inga servrar att hämta där överhuvudtaget. Det måste ju vara ett jävla hus som håller emot det där, det kan man säga. Och de skjuter ju pansarbrytare och allting. Så ja, men för all del, alltså, datorer de, eller servrar, de håller dem. Nej, det där är liksom vad det är och ingenting annat. Folk som håller på med sånt, de borde skämmas faktiskt. Det kan vara av obetänksamhet, det kan vara av annat, men ja jag vet inte. Det är faktiskt helt olämpligt att sprida sånt. Det är det. Och eh, ja, man har ju konstaterat då att eh, det kommer gå parallellt då, då det här. Det kommer att bli en exekutivorder och det kommer att bli varianter med elektorerna också i det här. Det är inte så roligt då med Dominion-servrar från Tyskland och de kommunikationsinspelningar eller ja, så att säga, de hackade systemkommunikationerna som finns då när Dominion-servrarna har kommunicerat med servrarna i Tyskland. Det är liksom ingen höjdare längre då. Och eh, som sagt, vi skrev så här, opinionen betyder allt, precis som vi börjar, och vi bevittnar nu historiens bästa pedagogiska exempel på folkbildning till det allmänna har Det har aldrig funnits en större folkbildningsinsats på jorden än den här som sker just nu i samband med det amerikanska presidentvalet eftersom återverkningarna ifrån det valet kommer att rasera den ordning som har varit. Det kommer att gå från en unipolär hegemoni med den djupa staten då alltså, till att bli en multipolär hegemoni och sen får vi då så att säga, se. Vi har ju lite bra då, det är mycket som ska saneras för alla andra länder och det innebär sanering här på hemmaplan. Vi kan ju också konstatera om de ändå i farten att när det är för svenskt vidkommande handlar om de svenska politiska marionetterna så har de inte skrikit sig hesa över de här frågorna. Som sagt, Och antingen de är helt hjärndöda och inte fattar något eller om de är tysta med uppsåt spelar faktiskt ingen roll för, den upplyst och, för en upplyst och medveten befolkning. Det blir precis samma sak, ingenting. Det är lika illa. De är alltså kategoriskt olämpliga för allt sånt. Och ja, Joe Biden är ju lite clown sådär och han säger ju inte mycket om Julian Assange av någon anledning. Sådär, det borde han väl kanske tänka på i de här lägena. Annars skulle han göra det om han var det minsta seriöst, Det gör han inte. Sverige däremot har en lite kopplingar till Julian Assange. Edward Snowden han har sagt en del om Sverige så det finns inte mycket att vända på där heller. Så, och som sagt, Gina Haspel, hon vet vad hon gör. Möjligen så är det så att hon är tvungen att göra det och har gjort så jävla mycket skit innan i de här sambanden eller sammanhangen. Och ja, det lär ju visa sig, men hon måste nu i alla fall och sedan en bra stund tillbaka vara med på båten. Det är alldeles säkert. Och det är klart att det vet man om i CIA. Där är man inte så där jätteintresserad av att tjafsa emot henne. Hon har ju så här funnits på banan rätt länge. Och ja, som sagt, det försvinner folk på de platserna hur enkelt som helst eftersom de inte finns. Det är bara så. Det är härligt långt kvar till den 6 januari skulle vi kunna säga och det är bara en god jul som gäller för oss eller för väldigt många nu. Svenska medier säger då naturligtvis att börja misstro det här och, liksom och skademinimera det och därför misstror alla valresultatet. Och, och det här är ju när de... Man kan säga så här, det har gått jävligt långt då när Svenska Dagbladet som är kanske en av de värsta skitmedierna i hela världshistorien säger så här att konspirationen hade antagligen varit svårare för dem att smälta om medielandskapet varit mindre polariserat. Ja, en ytterligare faktor är då att inte bara Donald Trump har bidragit till väljarnas uppfattning av sanning som något relativt. I en tid då både kabel-TV och tidningar presenterar en allt mer vinklad bild av verkligheten tappar många förtroende för det som sägs och skrivs, om de inte sympatiserar med det. Så långt har det gått att till och med ett valresultat kan uppfattas som ifrågasättbart. När fakta ständigt friseras är det kanske inte så konstigt att proportioner förloras. Ja, kan man ju säga så här att det är faktiskt helt sant som skrivs det där. För första gången. Ur ett, sånt samman eller ur ett sånt perspektiv. Men då är det också så här att det har ju varit en konspiration. Det kan ju ingen påstå att valfusket inte var planerat. Det, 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 allting står ju och faller med det. Har det varit valfusk så har det varit planerat, det är ju liksom ingen tillfällighet bara att det blev så. Ja, och då faller ju den här grejen, fast den faller ju ändå inte för den är sann. Men den gäller ju åt andra hållet. Det är ju bara så. Ett valfusk är ett valfusk och ja, så långt har det gått att till och med ett valresultat kan uppfattas som ifrågasättbart. Ja, visst. Har det varit valfusk så kan det uppfattas som ifrågasättbart. Så är det. Där befinner sig svenska medier just nu och det är väl kanske ingen ny situation i och för sig, men, men ja, det är kanske en ny situation ska man säga. Men för att dra in det på lite mer komiska här i Sverige då, för det är ju komik naturligtvis, intellektuell komik Insatsstyrkan på plats i Irak för att hämta svensk IS-kvinna. Naturligtvis, kommentatorsfältet blir ju lite färgglatt sådär och för att säga jävligt yvigt. Men i alla fall, det som blir följden av det här är att folk springer bort sig lite med känslorna. Man skickar alltså inte ner insatsstyrkan för att hämta hem en kärring, jävel, Liksom om man får uttrycka sig så. då det är naturligtvis så att den där ska liksom säkras. Alltså. Det ska inte vara någon jävla informationsspridnings... Jag vet inte vad. Liksom. Ja, en informationsspridningsfontän. Det är klart att om hon sitter dåligt till kommer hon börja sälja information. Det är alldeles säkert. Om hon har någon att sälja. Det är helt säkert. Och eftersom insatsstyrkan åker ner dit så vet man att då har någon information att sälja. Ja, men de åker ju inte ner varje gång precis. Nej, så är det ju. Och ja, vad kan man säga? det är väl, Jag vet inte om det går så nära att få så mycket mer erkännande utan att erkänna öppet. Då, så att säga. Det är ett, mer indirekt, ett mer indirekt erkännande, större, starkare indirekt erkännande här på att man faktiskt från svenska statens sida, då eller, ja, inte bara den djupa staten, det är ju den djupa statens staten, men i det här landet faktiskt håller på att, så att säga, understödjer den här typen av verksamhet som den här IS-kvinnan tillhör. Ja, det är ju inte för hennes vidkommande man, man åker ner dit för att hämta henne, det får man ju inte tro. Alltså, utan Det är för någon annan, vilken annan part kan det vara? då Är det hennes släkt här hemma då som insatsstyrkan ska ner? Eller är det något annat som ska, vad kan det möjligen vara som ska skyddas? Det är ju det här. Och många av er börjar få lite mer förmåga så att vända på delarna i de här sammanhangen. Och ett sätt att träna sig på att så här, vända på tankarna i det här, det är att hålla sig med sarkasmer kring det här. Tackar Karlsson, han kör hårt med sina sarkasmer. Han kör hårdare och hårdare också och det är liksom, det är en del i den här utbildningsinsatserna, alltså folkbildningsinsatsen. Att försöka få, få människor med sig förstå sarkasmen för att de lättare ska kunna vända på tanken själva. För det är alltså, nu är det ju bara hårfint det här. Mellan då, liksom, ja, då kan man till och med misstro ett valresultat, Svenska Dagbladet. Liksom. Nä, kan man göra det om det föreligger valfusk? Man ska väl tro på det ändå? Säger svensken fortfarande. Som inte är så bra på sarkasmer ännu. Alltså de kan inte tänka sig. Det ena är, det är hugget i sten bara för att det heter valresultat. Sen må det vara hur tillfuskat som helst. Jag menar det är fortfarande så att nej, det kommer vara hur mycket valfusk som helst det hela omvärlden avslöjat här innan människor här i Sverige kommer på att det har ju fuskats här hela tiden naturligtvis. Det har, det har ju styrts härifrån till och med. Så Men de skulle aldrig fuska här då? Nej Nej, nej. Och ja. Hugo Chavez och så vidare. Ja, ja. Hur som helst. Vladimir Putin gratulerar. Joe Biden? Ja, det är självklart han gör det. Var ställer det Joe Biden någonstans? I den amerikanska befolkningens ögon när det kommer fram att Joe Biden har pysslat med de här affärerna med Kina? Det är, och De har ju ändå fått lära sig under många år nu att Ryssland de är farliga och dumma och silla? Ja, Men var någonstans hamnar Joe Biden då? Att, att i det här läget gratulera Joe Biden, det gynnar Donald Trump hos hemmabefolkningen. Helt säkert. Det vet dessutom Vladimir Putin som dessutom kan säga så här, vi arbetar med vem som helst. Så. Ja. så Ryssland tjänar på det här oavsett. Och det är inte så att han inte fattar att Kamala Harris och Joe Biden sitter lite pyngligt till om, om teatern ändå spelas på. Liksom. Det vet han alltså. Så det är inte mycket att snacka om den saken heller. Och ja, den turkiska försvarsministern, han... ja. Han håller på, eller han kör på och NATO, hej då. Det är väl inget mycket att diskutera om. Och ja, det är ju som sagt det är ganska mycket brösttoner i den delen. Och det här forensiska spektaklet då. <laughs> Eller ja, undersökningen ska jag säga. Visar då att eh, ja, man hade då en felprocent på 68 procent och eh, det, det ska alltså egentligen vara 0,0008 procent för att ligga inom det intervallet för, som är godkänt. Så det var lite mer helt enkelt och eh, det här kommer då sättas i relation till den Solar Wind-historien där och eh, det kommer att sättas i relation till servrarna som kom från Tyskland. Som då är vänlig, så vänligt allmänheten informerades om. Vars existenser vars alltså, blev Allmänheten informerades av, av Sidney Power. Och eh, det går liksom inte att tolka på så många andra sätt. Och eftersom den tekniska bevisningen är ju liksom, den går inte att, och den är ju liksom så innebär ju det en, det där med alltså, poströsterna, det är lite mer komplicerat på det, på det sättet. Men, men det är uppenbart också, men då måste de handräknas och då kommer det komma fram. Men det går ju inte att säga nej till att det varit systematiserat valfusk i och med de här dominium för det går att bevisa tekniskt. Så. så det ena kommer att leda till det andra i det här. Och under tiden medan det sker så måste alltså befolkningen ställas inför ljuset av verkligheten gällande hur den här strukturen ser ut och hur den måste hanteras. Och Det är det som är själva folkbildningen i det här och därför måste det här ta tid. Och eh, Som sagt, det är ganska så speciellt med penningtvättandet. Det är FBI inblandat, det vill naturligtvis inte alla känna till och FBI pysslar... Det är ju en inrikespolis egentligen då sådär men det här handlar ju alltså om i det fallet... När det enda tillfället de kan vistas utomlands, då handlar det om kontraspionage. Då handlar det om att utländska intressen har för, försökt påverka den inhemska amerikanska situationen och därför är FBI inkopplad på utredningen av SCB och Swedbank. Vi har inga som helst svårigheter att föreställa oss varför de är intresserade av SEB. Mycket enkelt faktiskt. Och penningtvätt i Baltikum är ju det som är temat här. Jag är helt övertygad om att man kommer hitta en massa saker och jag är också helt övertygad om att de som ställer frågor till Göran Persson angående det här, med Göran Persson vill alltså inte kommentera om han har pratat med amerikanska myndigheter eller inte. Man försöker då från informationssidan då på de här bankerna säger då liksom att, nej men vi har kommunicerat det här och, och så vidare och så vidare. Och då, då undrar ju vännen vår, varför tar ni upp det nu då? Och dessutom tar ni upp det då att det här ja, numera inkluderar FBI. Och då kommer man med förklaring att det här har nog kommit upp på federal nivå. Det är därför. Jaha, jo det kan man ju tänka sig att det ja, har det. Absolut kan man tänka sig sådär. Men det är ju fortfarande så att de bankerna tvättar pengar i Europa. Ja, nä. Men man kan ju för sig säga så här att finansieringen av mycket av verksamheten i Mellanöstern och IS så här gick från, genom Ukraina. Kan vi säga också, så mycket vapen där också. Och eh, som sagt, vi ska inte bli förvånade på tal om de där, om det dyker upp en eller annan salig hädangången individ i vad som nu kommer. Jag tror till och med att Linwood nämnde att han tyckte det var tråkigt att Epstein var död. Ja, och eh, Fyra ledande socialdemokrater föreslår på DN Debatt att porrsajter ska användas av bank-ID för att kontrollera besökares ålder. Jaha. Ja, ja, detta för att minska porrkonsumtionen. Jaha. Mm. Ja, ja, men det är klart att de grabbarna måste ju för fan få ha lite hållhakar på befolkningen. Så de kan få dem göra som de vill. Mm. Det är lite sådär typiskt svenskt. Det är nivån. Det, det ena är geopolitiskt, alltså globalt. Och eh, ja, sen kommer det svenskt då. Och eh, när Centerpartiets ungdomsförbund uttrycker låt välfärdsstaten kollapsa. Det är rätt och oundvikligt. Då vet vi att Ja, det där med Centerpartiet, det har gjort sitt helt enkelt. Det är på väg ut en gång för alla och det kommer aldrig mer tillbaka. Det kommer inte de andra partierna heller att göra, så det är bra med den saken. De har som sagt inte adresserat de problem som hela världen står inför och har stått inför i över hundra år. Det har kärnan i det här skit De har inte glömt, eller de har helt enkelt bommat det. Och ja, det är vad det är i den delen. Det kommer aldrig någonsin tillbaka det här systemet på det sättet. Problem för Nordea såklart i det här. Det är som sagt, vi hade ett avbrott där och ja, vem som gjorde vad och vem som satte igång vad, det är inte riktigt klart. Och det är väl ganska symptomatiskt när Recepteit Erdogan, Vladimir Putin och Xi Jinping hamnar på samma bild med profilbilder då. När det handlar om att EU och US, US sanctions on Turkey show ja, visar då att det, är, det där är ingen allians liksom. Det är något annat. Det har ett verktyg för gamla kolonialvälsintressen och konfliktskapande och ingenting annat. Och det tror jag vi har tjatat till leda på. Jag, får inga, jag tappar orden när det blir sådär tråkigt. Men vi kan ju ta lite kul istället. Vi tar den här Cyber Defense Summit 2019 som vi har. Då guest speaker alltså, den gästtalaren där. Det var ja, former US secretary of state Hillary Rodham Clinton. Det är ju helt fantastiskt. Och bland de här hackade då i Solarwinds-soppan där så finns det ju då en lista med folk. Det är Volvo, Ericsson och Telenor då, till exempel. Och eh, ja, det är ju lite speciellt faktiskt. Eriksson borde väl vara svårhackat kan man tycka. Men nu gick det tydligen då. då. Eller också var det då så, så här, hack hackning inifrån, men samtidigt så är det är väl nog svårt att tänka sig om NSA genom amerikanska justitiedepartementet har full tillgång till vad Eriksson håller på med i alla delar. Ja, det är ju så, det är inte bara så att det är några jurister på justitiedepartementet som är insatta i den här frågan då. Det är det ju inte. Helt säkert. Det där fick bli förevändningen för att, så att säga, komma in på Eriksson Det där med mutorna i vanlig ordning. Det är deras fall. Det blev deras fall. Och ja, girigheten bedrog visheten då. Sen att det här fick vara oupptäckt under så lång tid och hade, på i, hade hållit på i nio månader. Det kan man väl livligt föreställa sig vad det beror på. Man hade sikte på valet och man lät det vara. Man gjorde ingenting. Man snodde den kommunikation som blev mellan USA och Tyskland när valdata transporterades. Man ska säga hur systemen arbetade. Så har man det tekniska underlaget på det. Man har då vad som händer i Tyskland på de servrarna och man har vad som händer i USA på plats, valplatsen. Så det var nog ungefär så gott man kan göra tror jag faktiskt, Men för att göra det här lite dummare då bland alla de här knepiga utnämningarna som man håller på med, med Susan Rice och hej vad det är och nu skulle han utse Chris Comos brorsa där också. Ja, det är så dumt som man bara dör ju. Ja, och då kommer då en svenskättling som dessutom är släkt med Maud Olofssons man och naturligtvis ska hon då bli energiminister såklart. Okej, okay. om Joe Biden blir president alltså. Nu blir han inte det så det är bra med den saken. Och eh, ja, det är väl eh, som det är va. Swedish House Mafia och eh, ja, House of Sweden och det här. Det är bara så jävla dumt som man tror det inte det är sant helt enkelt. Och eh, ja, vi har ju tjatat om det där House of Sweden en hel del då. Och eh, ja, jag vet inte. När det gäller House of Sweden så är det owned by the Swedish government in Georgetown Säger Tucker Karlsson igår kväll. Mm. Om det här huset där Hunter Biden har hyrt de här kontorsfaciliteterna. Det går väl inte att missuppfatta att det är något vis pekar på Sverige helt enkelt. Och det är väl som det är med den saken. Det är inget nytt i det här säger Göran Persson som sagt när det gäller Swedbank. Och men vi kan väl säga så här, för att ta det där lite snabbt igen då, för det här är värt att komma ihåg för svenskar nu. Alltså. att eh, Vi har svårt att tänka oss att seriösa, seriösa amerikanska utredande myndigheter delger mer än absolut nödvändigt av utredningsunderlaget eller att de inte ställer frågorna sekventiellt avvägt i förhållande till andra perspektiv under utredning. Vi tror inte heller att göra personen så korkad att han själv tror på det här. Men ja, för som sagt det var en dryg och så vidare. Men då finns det en, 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 en rolig detalj i det här som ni kanske inte har tänkt på. Min mormor sa en gång så här, när Göran Persson blev statsminister första gången, så sa hon så Hon var ju lite så här, fin i kanten och så där. Jaha, det där namnet har vi provat för med blandad framgång. Ja, det kan man ju säga. Så den var ju fogden då, den där förre Göran med J då. Och en, ja. Han eh, blev lite dödad han blev dömd till gräslig tortyr och sådana grejer. Han var inte så populär, han heller. Eh, Men en rolig pryl med det här, då, man sen, senare då så flydde då eh, ja, hans hustru då. begav sig till Åland och det är lite komiskt där, för Ålandsbanken, det är ju någonting som ligger Göran Persson inte om na, na, hjärtat då, då. det menar jag inte hjärtat, jag menar plånboken för det är hjärtat på honom. Helt det där är lite lustigt, så här, hur det går igen. jag det, det, det blir vad det blir helt enkelt nu. Och, ja, att DI sitter och rapporterar det här överhuvudtaget när det råder förundersökningssekretess på det här i USA. Och, och det gör det ju naturligtvis i alla delar, det är liksom, ska inte delges varken hit eller dit. Det säger kanske någonting också. Det säger till exempel att det är läckt så mycket så att det här ska rapporteras till den svenska befolkningen som ska börja lyfta på ögonbrynen, dra öronen åt och fundera på vad är det här egentligen som sägs? Så det är återigen det här det gäller opinionen med sig. Men det gäller alltså att upplysa i, om ljuset från verkligheten eller i ljuset av verkligheten. Beskriva verkligheten, det är vad som gäller i det här. Och det är någonting som vi har på vår lott och göra det för det är ingen annan som gör det här överhuvudtaget. Det är viktigt att vi så att säga fyller den roll som vi ska fylla därför det är ingen annan som kommer dra en sån här grej som den här föreläsningen om hur det här uppstod och vilka som var inblandade. De har ju knappt koll på sina egna i de sammanhangen och de har definitivt inte koll på de utländska aktörer som har funnits runt i det här hela tiden. Det är liksom inte så att Willem Agrells är ett jättebra exempel men det skulle väl vara det hypotetiskt bästa alternativ, Även om han egentligen han är ju bara är en kulisskramare och grinvaktare. Det, det är ingenting annat. Det är väl skademinimering han håller på med. Så Det räcker ju ingenstans men möjligen skulle det kunna vara ett anslag för någon som funderade på om det var konstigt. De dyker de jävla svenskarna upp igen här. De dyker upp hela tiden. Och ja, som sagt. Ratcliffe, han vill ha en eh, interimsrapport på Durham verksamheten Och eh, Ja, och det är en sån grej som Demokraterna måste smälta nu och gärna få till sig nu innan julafton. Att det var ju faktiskt ingen sån verksamhet. Men, och så kom, måste vi då resa frågorna, ja, men det är ändå så... Hur kom det så att den pågick om det inte var, fanns någon grund? Det, borde, det måste finnas fusk någonstans ju. Ja. I så fall. Är det risken att de som har fuskat kanske fuskar med andra saker? Titta här, nu är det de igen. Faktiskt. Och så vidare. Och det blir ju inte mycket bättre av att då Hillary Clinton sitter som elektor. Det är alltså inte ägnat att väcka något förtroende. Det är alldeles säkert. Det är en makalös dålig planering i så fall. Och de här Kemp och Raffensberger ja, de kommer att hamna i fängelse då helt enkelt. Och ja, vad ska man säga? Det är bara så. Det kommer inte bli på något annat vis. Jens Stoltenberg, han tycker det inte det är så roligt att USA och Turkiet träter som de gör, faktiskt. Och han tycker att de ska sluta <går> hålla på med sanktioner mot varandra. Och han betrycker att det finns sådana här djupa sprickor i militäralliansen. Det säger han öppet. Ja, och det som vi har sagt, det kommer att kollapsa. Det kommer inte bli på något annat sätt. Är det någon som fortfarande inte har fattat vilken utvecklingsriktning det här tar? Och sen kan man ju säga, det finns ju alltid några här som säger så här, du har inte kollapsat än? Nej, men det tar inte fem minuter att göra så här stora förändringar heller. Det är inte från en dag till en annan, det är som en jättetanker, det tar jättelång tid att vända. Det är hela länders inställning. Har man opinion med sig så, ja. Och nu kommer ju folk i allt större utsträckning börja tycka det här är jävla kalanka och dyrt är det också. Och Det blir så att säga dödsstöten för det här. Israel säger att de kan tänka sig att ha ja, ja, missilförsvarssystem, då, luftrumsförsvarssystem, uppe i Persiska Gulfen och i samarbete med Arabstaterna. Ja, ett steg i den riktningen som vi just beskrev. Vänja, förklara varför och så vidare. Det kommer inte att gå att säga, när vi är kompisar med Iran. Ja, vi har, under senare tid så har vi dragit åt samma håll. Därför att vi har båda djupa staten inom oss. Benjamin Netanyahu säger öppet. Här har vi ingen demokrati. Det har vi aldrig haft. Här är det den djupa staten som bestämmer. Vem sanktionerna 2016 och mutas in där? Där ser man. Det var Ericsson. Ja. Det finns ett företag som kallas Eriksson. sa han en gång. Och det är inte så mycket att be för. Det är bara så. Och ja, här hemma har det gått så långt att man måste säga så här i Svenska Dagbladet också. Slutsats. Det är inte automatiskt sundare att vara vegan jämfört med våra flexitarian och äta kött ibland. Det viktiga är att undvika skräpmat och få i sig tillräckligt mycket och stor variation av mat från växtriket. Ja. Det är väl som det är kort sagt. Det är inte mycket att, för, att be för längre. Och som sagt att ta vaccin hjälper ingenting. Det måste vara lika mycket nedstängningen. då. Och med det tror jag väl att vi ungefär har kommit så långt vi ska idag. Och som sagt, den ytterligare grej som man ska ta med sig det är deklassificeringsbomberna. De är bombsäkra helt enkelt. Det kommer att regna sådana här bomber över den här julen och folk har tid att fundera. Och på så sätt kan man ju säga, och det har faktiskt amerikanska medier också kommit på att för all del, inför de där restriktionerna. Gör det, men ta inte bort strömmen och internet. Det är ingen bra grej. Men eh, hårda restriktioner så folk håller sig på plats hemma tråkigt. Det skulle nog göra en del för allmänna medvetna, medvetna medvetandet. Med det så får vi väl tacka för dagens lilla övning och ja, som sagt tacksamma för allt ni gör i och med att ni stödjer den här verksamheten i form av att ni följer kanalen, ni ber era vänner prenumerera på Youtube-kanalen, att ni skänker gåvor och bidrag på Swish och Patreon och så vidare och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det är inte helt uteslutet att det kommer bli en massa julmys då naturligtvis. Är det ju så. Och toppen! Eller hur? Nej, men då ska jag tomteluva grejer alltså. Det är helt säkert. Och ha lite julljus och sådana grejer. Ja, nej men då så. Vi får väl se vad som händer närmsta dygn För det kommer att hända grejer helt enkelt. Och så kör vi igen då. Okej, trevlig onsdag kväll